Där är en gång här på. Hej och välkomna till ett litet nytt format som vi inte riktigt vet vad vi ska döpa till. Nej, det är ingen som vet, tror jag. Vinsalen kanske. Välkommen till vår nya vinbar här på vårt nya kontor. Jag inser nu att det vore fetare att ha all det där i bakgrunden, men det får vi ha till nästa gång. Ja, det är nästa. Det får vi nästa gång. Lite mer chillot där. Det är mer. Skulle mer kunna flytta oss, och det tar typ 2 sekunder, men nu har vi satt oss ner och jag har höjt stolen till och med så att vi är samma höjd också. Så, ja. Ja, ni får leva med det här helt enkelt. Jag heter Roger Åberg och det här är... Jag heter André Stray. Vi har lite Samsung-telefoner. Det har vi. Nya Note 8 och S8 Plus. Gamla plusen. Vilket praktiskt gamla, taget, men i mobilmåttmätt så är det ju stenålderstelefon. Ja. Den är ju shit, du har ju the old shit. Den här är dock blivit lite aktuell igen eftersom den här kom. Mm-hmm. Och eftersom det var några som visade en telefon i förra tisdagen. En liten iPhone. Ja. Och jag har ju faktiskt kört den här ett tag. Inte helhjärtat ska jag känna, men halvhjärtat. Alltså jag har testat den också, den har jag kört den någon timme och sen så här någonting annat. Mm. Jag har inte bytt sim i den, men jag har använt den ganska mycket. Jag tror jag använt den där använde i typ 3 veckor, sen bytte jag tillbaka till OnePlus. Och för OnePlus är din go-to. Det är min main-telefon. Och min är en iPhone 7 Plus som jag alltid så här faller tillbaka på. Men vad var det första du tänkte på när du bytte tillbaka, eller använde den här ett tag och sen går tillbaka till iPhonen? Gud vad skönt att det är en rak skärm. Ja, exakt. Yeah. Alltså jag har ett innerligt hat mot de här båda kanterna. Ja, det är så användarovänligt. Det finns några saker som är dåliga med den här telefonen. Ja. Eller det finns 2 saker som gör att jag inte använder den på full tid. Ja. För det är ett sexy motherfucker. Det är en av de absolut snyggaste telefonerna på marknaden, hands down. Utan så här, det är ingen diskussion. Ja. Den är fantastisk. Ja. 2 saker. Det ena är de här jävla kanterna som förstör livet för mig. Det är inte bara att det är liksom obekvämt att använda, det liksom fuckar upp när du kollar på video, för att du får de här, om du fyller ut hela videon så får du typ stripes, oavsett om du har en liten ljuskälla någonstans så bara får du de här. Ja, det är som att titta in i, när man kollar på video när man inte är hemma i mörker, ja. Så är det som att titta in i en fiskskål. Typ. Ja, och sen, alltså och det blir det ljus överallt. Ja. Som är, och när man har en platt skärm så är det ljus och så är det typ en, blir det som en gradient typ. Ja. Det liksom ligger någonting. Här är det liksom 12 gradients. Ja, eller hur? Det blir som att även om skärmen är mycket, mycket större på den här telefonen än någon annan telefon, så har du ändå problemet att bilden du faktiskt kan så här uppleva saker i, den blir mindre. Och det är så, ja. det är så dumt. Ja. Och sen så stör jag mig på att på kanterna så blir det, om du har typ helt vitt, om du har en webbsida som är helt vitt, så blir den lite grå i kanterna. Det är samma effekt som på den gamla, jättegamla skärmar, när man hade dålig betraktningsvinkel. Ja, exakt. Så man kommer åt sidan så blir allting lite grått. Vilket gör att skärmen känns av dålig kvalitet, vilket den ju inte är. Nej, för att det är väl någon av de här mobilexperten på DisplayMate som har sagt att det här är den bästa mobilskärmen någonsin. Punkt. Ja, men när jag tittar på det så tänker jag, gud vilken dålig betraktning. Ja, jag ser nu, det blir en liten så här grå stripe här. Ja, det är skitligt. Så här, där. Men annars är det en fantastisk telefon. De här har ju varit betydligt smartare än Apple och har satt sina sensorer och har 2 svarta streck på varje sida. Vilket jag inte tycker. Jag tycker det är ashärligt. Ja, eller, men, alltså, hur, det är klart jag inte skulle ha dem heller. Men hur var det på X-en, var det skärm ända ner till nederkanten eller var det en liten haka? Nederkanten har ingen haka alls. Ingen haka överhuvudtaget, så det är som LG:s telefoner, att de är liksom så här skärm överallt. Ja. Ja. Problemet är ju att man tittar ju mycket sällan längst ner. På exakt, det händer ju aldrig, men längst upp är det ju liksom. Längst upp tittar du hela tiden och quite frankly, alltså om du har telefonen så här, vilket man har 99% av tillfällena. Ja. Jag har aldrig min telefon så här. Nej, det spelar YouTube videor eller videor i allmänhet, det är den enda gången jag använder det, för att när jag spelar så oftast kör jag lite lättare spel som man bara sitter. Ja, så där i porträttläget ändå, och det är ju... Men för att i det här läget så är det ju så jävla dumt. Eftersom innehållet går hela ända ut dit, ja. Och går ända ut hit
Men så liksom... Lilla bullen där. Kapas. Ja. I det läget är det så jävla dumt. I det läget... Tänker man inte så ofta på det. Eftersom det ändå ligger lite så här operatörs... Ja, inte operatörs, men inga... wifi. Enda intressanta klockan. Grejen. Hur är det på iPhone? Har den klocka längst upp i ramen? Eller? Ja, klocka... Ja. Jag kan inte ihåg på vilket sida. Men det är liksom... Oftast så tänker du inte på det. Yeah. Men det här är ju mycket bättre. Ja, men det känns ju... Det känns är ju symmetriskt. Ja, exakt. Och det är symmetri man vill ha åt. Den där är ju lite osymmetrisk. Den här, nej, ja, lite grann. Skulle säga att den är exakt lika osymmetrisk som S8, men enda skillnaden är ju att den har de här rakare eller skarpare kanterna här uppe, annars är den ju... För det är ju den enda skillnad man ser den på. De är ju, den där är ju minimalt mycket större. Ja. 0,1 tum. Och jag ska säga så här att jag inte älskar formatet. Hur tänker du när du använder en penna? För att det är många som säger att ja, men när du använder en penna så är det jävligt nice att kunna skriva. Och det är ju att ha en stor skärm att kunna skriva på. Men du vill ju ha möjligheten att skriva på bredden, inte på höjden. Liksom. Så jag förstår inte riktigt hur de tänkte när de körde 18-9. Jaha, du tänker att du hellre ville ha en 4-3... Ja, eller 4-3. Inte 4, så långt. Nej, 16-9 i alla fall. Ja, men för den förra noten... Ja, men lite mer som var lite mer handy. För att det här är ju liksom, för det första, jag håller ju telefonen här nere och den är väldigt övertung. Så när jag ska skriva, det är så här, det är bara jag som har det problemet. Ja. Men det blir liksom, det blir lite jobbigt när du ska pilla här nere och sen bara ner för lite space. Men om det hade varit 69-format så hade den varit bredare och lite kortare. Och bara du kan ju inte rita i hela vägen utkanten. Du kan, men du kan inte. Jag kan ju. Den här är ju mindre. Det fördelen med den här är att den har lite... Den har ju väldigt skarpa edge-kanter. Mm. Medan den här är lite mer humana, kallar jag dem. Det är så här, inte märkbart förrän du faktiskt håller båda telefonerna i handen. Men det känns i alla fall. Och den här känns ju bättre att hålla i om det inte var så de här skarpa dödskanterna som stäber en hand. Speciellt när du ska liksom låsa upp telefonen på den här fingeravtrycksläsaren som fortfarande är så otroligt dumt placerad. Använder du den? Nej. Det är alltså... ända sen jag började... Det var med S8 också och den här med att jag har gått tillbaka till grafisk lösenord. Jag kan inte använda någonting än. För att fingeravtrycksläsaren är ju helt... Den är inte bara dåligt placerad. Den känns inte lika rapp som på OnePlus 5. Och sen den här ansiktsigenkänningen är verkligen hit or miss om du inte är i... väl upplysta områden. Och för att nu det är det liksom inte såhär... tillräckligt. Det är inte tillräckligt. Nu är det inte så mörkt. Det är lite skumt här inne, men vi har ändå en lampa på oss. Ja, så den borde... Nu släcker jag den här. Nu har jag låst upp den precis med ansikts... Tjabba. Det kan man göra. Ja, det kan man göra. Men... den funkar inte här inne. Nej, den funkar inte här inne. Den funkade nyss, men det är verkligen... var tredje gång så funkar den och det är, eller vad ska jag säga, en av tre gånger så funkar det inte och det är på tok för sällan. Den ska ju liksom fungera 100% varje gång, det ska vara det liksom det mest. Ja, eller om det ska liksom ersätta någonting så måste det vara bättre än vad det ersatte. Det här är ingen värde ersättare för en välplacerad fingeravtrycksläsare. Men en fingeravtrycksläsare har ju failat ju också. En gång på 20 eller en gång på 30. Ja, men nu låser jag upp den här. Bam. Så, klar. Den här först måste jag hitta den där jävla fingeravtrycksläsaren sen, nej, den funkar inte. Okej, den måste cover hela fingeravtrycksläsaren och sen är det tar typ minst 3 sekunder medan jag. Vilket stör sig. Jag tror att det finns en så här saker ting måste funka betydligt mer än 9-10 gånger. Ja, och då kan vi gå tillbaka till Apple och iPhone X, för den är ju så pass avancerad att den kan ersätta fingeravtrycksläsare och det är det den är till för. Och jag tror att om alla bara använder deras sensor så vore det fucking toppen. Men för den funkar ju, den skickar ut IR, så den kan ju funka i dödsmörker. Ja, exakt. Den här har ju någon IR-blaster också, men det är verkligen inte på samma nivå. Det här är liksom så här playground level medan Apple kör liksom så här. Ja, för IR-scannen, den behöver ju ganska mycket ljus också. Ja. För att funka. För båda de två failar ju nu. Ja, just det. Jag måste testa iriskannen ordentligt för att jag tyckte att den var värdelös på den där. Men sen så tyckte jag inte att den var lika värdelös på den här. Men jag kan helt ärligt inte säga att
Det finns, i kategorin ilandsproblem. Ja. Så finns det ett stort problem med ILS:en. För då när man tar upp den så får man upp sitt face här. Ja, och när man tittar på telefonen, det är samma sak som drar upp kameran och har den vänd åt andra hållet och ser dig själv. Då ser man ofta ut så här. Ja. Så ser man en bild på sig själv. Och den är också så här sjukt dåligt ljusat. Det är det bästa ljuset för att du ser sig själv i spegeln. Ever. Vilket gör att man ser sig själv och så bara... Men det är lite så, fan vad det här är för spöke. Ja, exakt. Och sen sen är det liksom så här, det måste vara på 30 cm avstånd riktigt i blicken rakt mot dig. Liksom, det känns ändå ganska skönt. När det väl funkar så funkar det ju bra, men det är liksom too much of a hassle att faktiskt få det att fungera för att det faktiskt ska vara värt det. Annars är det liksom så här bläp, bläp och sen grafiskt lösenord sen är inne. Jag tycker att de skulle köra alla, för man kan inte köra era scannen och face detector samtidigt. Nej, det är antingen eller. Och jag tycker att den skulle kunna använda alla tre på en gång. För att den bara tog det. Ja, och liksom så här blästa ut i all säkerhet. Som bara och kan att man fick upp PIN-kod eller grafiska. Bara. Jag vill upp min telefon fort. Ja. Men annars är den här fantastisk. Jo, det fanns en sak till. Som jag tyckte var jävligt tråkig. Eller som jag tycker är jävligt tråkig. Det är att den laggar. Eller den laggar inte. Frekvensen när man scrollar. Mm. Uppdateringsfrekvensen av skärmen är katastrofal. It sucks. Men har du testat att installera andra webbläsaren? Jo, men det handlar ju om andra appar också. Det är ju samma sak om du sitter på Reddit eller sitter på Instagram. Eller allting där man sitter och så här scrollar mycket. Så det är så här, inte så. Men det är mycket sämre än på iOS. Mycket, mycket sämre. Ja. Och det är jättemycket sämre än nya iPaden. Där det är bara så här. Jag skulle säga att det blir ju lite bättre när du kör den inbyggda webbläsaren. Det flyter på lite bättre, men jag använder ju inte den inbyggda webbläsaren för att jag har ingenting där. Liksom. Så jag har ju hela mitt liv i Chrome. Ja. Så varför ska jag lämna den? Nej. Förutom det, alltså blup, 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 blup. Fantastisk telefon på alla sätt. Det kan vi ju komma alltså. Det kan vi göra. Hur mycket bättre är den? Jag skulle säga att den är marginellt bättre. Kameran är ju liksom så här out of this world i S8 plusen. Kameran är bättre i den här och du kan göra mer saker med den dubbla kameran. Som den där porträttlägesgrejerna som är lite cheesy egentligen. Men jag vet inte, efter man har börjat använda den funktionen så man blir lite förälskad i den ändå. Och liksom så här. Det är väldigt härligt. Den blir väldigt härlig. Den finns ju på OnePlusen också. Ja, det gör det. Det känns som en av årets... Stora skärmar och porträttgrejer känns som så här must i år. Jag skulle säga porträttläget för stora skärmar är fortfarande lite så här why då? Det var så härligt. Det var så härligt här. Ja, sen har den här bättre selfie-kamera, mer ramin och den är ju liksom så här, this one goes to 11 liksom. Plus att den har pennan och de här smidiga pennfunktionerna som man som är jävligt bra annan. Den här live message-grejen är ju sjukt töntig, men det kan ju vara lite kul. Då typ ritar du och sen så kan du skicka det som en gif till någon annan. Det är ju jättemysigt ju. Kiss. Men på tal om Ghost to 11. Den där kostar ju Kiss. 999 i staterna. Ja. 920, 930 faktiskt. Den kostar 999 här i Sverige. Är det så det är? Så är det. För den har inte... Alltså jag tror att svenska Samsung har fått ett bra pris på den där, om man säger så. Jämfört med amerikanerna. För att eller vem nu, vilket håll det nu är. Nej, men för iPhone X kostar ju också, eller iPhone S kostar ju 999. Ja. Och den kostar ju 14, 11. 11.45. 0. Ja. 11.5 kan vi kalla det. Ja, i Sverige. Men den där kostar då 10 000. Nu såg jag kampanj på den här, men riktpris på den här annars är ju typ 8,5. Ja. 10 000, 8,5. Vilken har du köpt? Och du hittar den ju. Nej, jag skulle köra S8 alla dagar i veckan. För att jag, alltså... egentligen skulle jag köra vanlig S8 utan... Det här är utan plus, det är plus, alltså. För att jag tycker att det här formatet gör att de blir väldigt, väldigt framtunga. Och jag håller ju telefonerna med en hand oftast och då blir det liksom... Sorry Mac. Men det blir liksom det blir väldigt väldigt framtunga telefoner. Jag gillar inte det, så jag skulle nog köra på S8 i så fall. Den här är
Ja, jag skulle också köpa S8 faktiskt. Ja, alltså, det är ju skitbra telefoner, det är inget som kan det. Du bara måste säga, har du pillat någonting på S8? Plusen är liksom lite för stor. Ja, har du pillat någonting på S8? Ja, lite grann. Ja, alltså, den är ju snortunn och liksom ashärlig. Det är ju... Ja. Smutt. Ja. Man behöver inte riktigt så stor telefon. Nu ska jag snart få testa X-en. Så att the winner is... Vem som vinner där, vet jag. Men jag tror att den här faktiskt... Framförallt om man kan hitta den här till bra pris. Ja. Kan hitta den här för 7000. Alltså grejen är att om den här hade haft en face detection så faktiskt funkade. Ja. Inte var, hade riktigt så skarpa kanter. Och framförallt att den inte laggade. Om den bara slutar lagga. Ja. Om den bara slutar lagga. Och det spelar ingen roll. Det hjälper inte att dunka i liksom 6 gig RAM i den här. Det är fortfarande, du har fortfarande det här lagget. Vilket är sjukt irriterande. Vad Samsung håller på med. Och det är liksom så här, jag vet inte, det var inte så jävla tydligt för mig förrän du liksom så här pointed it out att fan, det här laggar ju. Jag bara, ah, shit. Det här är ju värdelöst. Men det är första gången jag testade en Android-telefon där det faktiskt är så tydligt. Och jag tror att man, det kanske är lite större steg också från iPhone. Ja. För det där är så smooth hela tiden. Men annars, så om den här, om man hittar den här för 7000 eller så som det är mot en X för 11,5, då ska man ju vara väldigt, väldigt, väldigt kär i iOS. Ja. Det är väldigt mycket pengar emellan också. Det är, ja. Helt bizarrt. Och sen så kan man väl inte köpa 64 gigabyte som en jävla sopa. Man behöver ju ha 128, nej 256 är det väl. Det är väl de två versionerna som finns. Bara 64 och 256. Ja. Det är... Och det är 1,500 till, minst. Nej, det är, ja, det är 2000 i Sverige. Det är sjukt mycket pengar. Mm? De har ju nytt videoformat och nytt bildformat som ska ta upp hälften så stor plats. Så att de facto... Vad du får plats med jämfört med en gammal. Ja, men eller så här. Det är, så är det ju. Det är med nya iOS över alla. Men du klarar den nog med 64. Ja, definitivt. Men hur, när du använder en telefon, vad liksom slänger du, eller utnyttjar du lagringsutrymmet mest till? Är det bilder och videor? Video är väl också. Ja. Jag tar fruktansvärt mycket bilder också, men video är ju det som så här honkar eftersom jag filmar allt. Jag har ju alltid med min så här GoPro-kamera var jag än går, så jag använder ju den för att liksom filma, så allt skitsparas ju där. Så den där har min lagring till, det är ju att spara high-res music. Jag tycker att alla klarar sig med 64. Jag skulle säga 64 är lite kul. Å andra sidan så spelar ju iPhone X'en in i 4K 60 frames. Oh, ja. Så vill man ha på det, så vill man nog ha. Okej, dunka in ett minneskort i den. Nej. All right. Det går inte. Det går att göra på de här. Så just nu så är, av de här är kanske inte alls den här vinnaren, utan din OnePlus. Ja, du kan köpa två OnePlus för priset av en Note 8. Så... Alltså det är fortfarande en asbra telefon, men Jesus Christ, det är lite overkill, den är liksom, det finns telefoner som är bättre till ett bättre pris och liksom betydligt mer användarvänlig. Det är väl det jag vill få fram så mycket som möjligt. Att så du är lite S8 här... och Note 8 är de mest oanvänd... Vad kostar OnePlus nu? 5 000 för 64 gigan med 6 gig RAM. Så alla som köper någonting annat har alldeles för mycket pengar? Jag vill inte säga det. Man vill lite vårdslösa med sin ekonomi, kan jag väl säga. Ja, men vi återkommer när vi får prata om den där. I första steget får vi prata om iPhone 8. Ja, men det blir väl inte förrän i oktober som iPhone kommer. Ja. En bit kvar. Jag vet inte, den här videon kanske inte kommer ut förrän november. Så det kommer komma ut om 25 minuter. Alltså, nice. Tack för det. Tack. Adjekt.